Jag heter Annika Jonasson och jag är 44 år. Jag har jobbat som barnskötare på en förskola och nu läser jag SMO på distans. Det finns olika anledningar till att jag ville läsa vidare. Dels så kände jag att jag behövde göra något annat, eller ville göra något annat, utveckla mig på något annat sätt. Och då, eftersom jag var deltidsbrandman och trivdes så bra med det yrket, så kände jag att jo, men det kör jag på. Det vill jag utbilda mig vidare inom. Och jag trivs jättebra. Tidigare som jag jobbat som förskola eller på en förskola som barnskötare. Och det kan jag känna lite, det här att ta hand om, möta barn och ta hand om människor. Det har jag gjort mycket. Så därför så känner jag det här att jag kan den biten. Och möta folk och ta olika sorters människor och så. Det har jag haft stor nytta av, tycker jag. Både i utbildningen och i mitt yrke som deltidsbrandman. På distans är ju, det är ju ett sätt att läsa fast man inte bor på orten där utbildningen är. Fast man får ändå räkna med att det tar tid, som att läsa på heltid. Man får lägga mycket tid på det hemma, så det kräver ju lite självdisciplin att läsa på distans. Det är ganska mycket självdisciplin att läsa på distans. Att det är en bra mix med teori och praktik. När vi är här på skolan så är det ju mest praktiskt. Och sen den teoretiska biten är ju när vi är hemma. Och just att vi, när vi är hemma så läser vi det teoretiska. Sen när vi kommer upp hit så gör vi det praktiskt. Och då är det ju lättare sätt i alla fall för mig att lära mig det. Det ger mig mycket som person också där, att jobba med olika, dels jobba med olika människor. Jag tycker om att jobba med människor i arbetslag. Men också där man träffar människor, tacksamma människor ute på skadeplatsen. Och det gör ju mycket för en själv också, att man får hjälpa någon annan. Det tycker jag är värt mycket, att jag får hjälpa till. Hjälpa andra människor så att allting blir bättre.